Idag ska jag testa tre olika 50 mm objektiv från Canon. Jag har deras 1,8 instegsmodell, lite mer påkostade 1,4 och så deras top of the line, riktiga Rolls-Royce version 1,2. Och vad får man egentligen om man betalar en tre gånger mer än den här instegsmodellen? Eller 13-14 gånger mer? Ja, det är det jag ska ta reda på idag. Jag kommer att fotografera lite olika motiv. Dels för att se skärpa, mittskärpa, kantskärpa och sådana saker. Men även motiv som avslöjar hur objektiven påverkar bakgrundsoskärpan. Först testar jag mitt- och kantskärpa genom att fota rakt mot en vägg. Jag står cirka 3 meter ifrån och fokuserar i mitten av bilden. Det dyraste objektivet, 1,2, ger bra skärpa i mitten av bilden redan vid bländare 1,8 och kantskärpan känns stabil vid bländare 2,8. Mellanobjektivet, 1,4, behöver gå ner till 2,8 för att få liknande mittskärpa och kanterna ser bra ut från bländare 4. Vid bländare 2,8 så ser det billigaste objektivet bra ut i mitten av bilden, men det är först vid bländare 8 som kanterna blir stabila. När du fotar och filmar med stor bländaröppning så kan du få till ett kort skärpedjup. Vid samma bländaröppning är dessa tre olika objektiv som förväntat väldigt lika när det gäller mängden oskärpa framför och bakom fokuspunkten. Det skiljer sig dock en aning mellan olika objektiv hur mjuk själva oskärpan upplevs. Generellt sett så gör dyrare objektiv bättre ifrån sig på den punkten. Bakgrunden brukar upplevas mindre stökig och det beror givetvis också på motivet, hur mycket det syns. Nästa jämförelse gjorde jag från ett utkikstorn för att jämföra detaljnivå i ett väldigt stort område sett i djupled. Här blir vignettering och bristande kantskärpa mer tydlig med 1,8 när bländaren öppnas upp. 1,2 och 1,4 hanterar det betydligt bättre. Vid bländare 8-11 så ger alla objektiven riktigt bra detaljåtergivning och det billigaste objektivet överraskar med en skärpa som upplevs likvärdig med de dyrare alternativen. Alla tre objektiv ger varierad grad och olika karaktär av linsöverstrålning. Mest ögonfallande är 1,8 helt vidöppen. De två dyrare alternativen är märkbart bättre på att hålla ner överstrålningarna. Men när vi bländar ner blir skillnaden mindre och vilken som är värst eller bäst beror egentligen på smak och tycke. Om du använder största bländaröppning på 50 mm 1,2 så säger man att bakgrunden och förgrunden lätt suddas ut och blir så här härligt krämigt mjuk och det blir konstnärligt och snyggt. Men problemet är att om du filmar någon i det här läget så behövs det inte mycket rörelse för att personen ska hamna ur fokus eller motivet eller springer roll ifall du filmar eller fota. Minsta rörelse kommer göra att skärpedjupet ligger kvar men motivet förflyttar sig ur skärpedjupet väldigt lätt. Instegsvarianten 1,8 det är ett bra alternativ för dig som kanske bara har ett kitobjektiv och vill testa på det här med porträttfoto och komma åt ett kortare skärpedjup och bättre ljusstyrka. Det är ganska litet och lätt, lite plastigt, men det ger väldigt bra prestanda för pengen. 1,4 gör allting som 1,8 gör fast lite bättre. Och det har dessutom bättre byggkvalitet, fokuseringen går lagom trögt så att den är mer behaglig att använda. Så att generellt som 1,8 fast bättre. Och sen har vi 1,2 som är ett fantastiskt objektiv. Det är byggt som ett kassaskåp, ger otroligt kort skärpedjup och genomgående väldigt hög kvalitet på bilderna. Det är ett riktigt arbetsverktyg. Men jag rekommenderar att ni kollar i videobeskrivningen för där länkar vi till produkttesterna på de här objektiven. Och där har Mats verkligen gått in på djupet och förklarat fördelar och nackdelar med alla de här tre objektiven. Och det var allt för den här gången. Tack för att ni tittade och vi syns nästa gång.